Alltså att vi har ett klimat som har varit trots allt så pass stabilt, så att vi har liksom kunnat lita ganska mycket på olika tecken i naturen, och det har funkat mer eller mindre ungefär likadant generation efter generation, och så börjar det förändras nu. Det är väl det som är det riktigt stora problemet för vårt samhälle då, att vi får helt förändrade grundförutsättningar. Tillbaks till lilla Sverige som tycker att vi är så duktiga, ibland i alla fall tycker vi det. Det här är de utsläpp som vi orsakar i Sverige och de utsläpp som vi orsakar i andra länder. Och vår förra regering, alliansregeringen, men även socialregeringen innan det här, de båda brukade ofta skryta om hur duktiga vi är i Sverige. Titta på Sverige, vi är ett föregångsland. Vi minskar våra utsläpp, men vi har fortfarande ekonomisk tillväxt. Det var ju det som var överordnat allt annat. Är det någon som har någon smart idé om hur man snabbt minskar utsläppen i Luleå kommun? Precis. Vi lägger ner ett stålverk. Är det smart det? Precis. Det är inte alls bra socialt, och dessutom kommer de bygga ett annat stålverk då i Kina antagligen. Som antagligen kommer ha ännu större utsläpp, för de har inte riktigt lika tuffa krav. Men det är ju ändå det som vi i princip har gjort i Sverige de senaste 10, 20, 30 åren. Vi har lagt ner väldigt mycket av vår industri, och vi har lagt ner ofantligt mycket av vårt jordbruk. Fram hit ungefär så pågick kalla kriget, och vi hade av säkerhetspolitiska skäl i Sverige en målsättning att vara självförsörjande till 85%. Alltså 85% minst av all mat som åts i Sverige skulle också vara producerad i Sverige. Men så tog kalla kriget slut och muren föll, och vi tänkte, men oj vad bra, nu blir det ju fred forever. Vi behöver inte hålla på att producera mat i Sverige, det är så kallt här. Vi kan ju köpa det från andra länder. Och det kan man ju tycka vad man vill om i sig. Men det som händer då, det är att utsläppen minskar, för de hamnar någon annanstans. Och det här har alltså nu två helt olika regeringar kommit undan med väldigt galant och sagt, titta på Sverige, vi vet precis vad man gör. Så tydligen så är lösningen på alla klimatproblem det att sluta producera mat och lägga ner all industri. Ja, det kanske var en smart idé när jag tänker. Tänk om andra länder skulle göra det. Det är ju jättebra kanske, eller inte. Inte socialt. Ja, precis. Och det här är ju en koppling till det jag var inne på, det här med glesbygd. Alltså att vi i framtiden, vi kommer bli mer och mer och mer beroende av matproduktion i Sverige, eftersom skördarna blir sämre i andra delar av landet. Vi kommer bli mer och mer beroende av korta transporter. När vi inte använder billig olja så kan vi inte hålla på att transportera saker kort och tvärs nästan gratis. Och vi måste ju dessutom börja producera mer av energin här hemma i Sverige. Och kan man göra det i något land så är det nog Sverige, eftersom vi har lagt ner så mycket av jordbruket, så vi har jättebra förutsättningar verkligen. Men det vi måste bli duktigare på i klimatsammanhang då, när vi diskuterar det här och jämför Sverige med andra länder, det är att titta på den här totala stapeln, där man också då räknar in utsläpp som vi orsakar i andra länder. Jag vet att man gjorde en jämförande studie i Norge för ett antal år sedan, då kom man fram till att varje norrman i genomsnitt orsakade 1 ton koldioxidutsläpp i Kina varje år.